Då är det så här. Förra året så gnällde vi jättemycket att det var det är så hemskt och vad ska vi göra? I år, som sagt, så ska vi jobba med förebilder och liksom så här, nu blir det coolt. Därför har vi tagit hit Martin Geijer och Lotta Malmhäster från improvisationsstudion. För både Anna och jag går mycket, jag spelar själv, på improvisationsteater. Och vi gillar det jättemycket. Improvisationsstudion är faktiskt Söders nyaste humorscen. Jättehet, centralt på Söder, Skånegatan 63, improvisationsteater.se. Don't miss out. De gör företagsgig och de har massor med föreställningar och kurser. Välkomna upp, först Lotta. Och Martin har också en. Just det, ge dem en stor applåd. Åh, tack så mycket. Vad härligt. Fin musik och allt möjligt. Vilken fin presentation. Precis, improvisationsstudion kommer vi ifrån. Och vi kommer spela improviserad teater här. Hur många har sett det? Upp med en hand. Det var typ 55%. Det går ju till på det sättet att vi hittar på i stunden. Vi vet ännu inte vad som kommer hända här. Och det kommer aldrig hända igen. Utan bara nu. Och när man improviserar så är det bra att publiken är uppvärmd. Ja, precis. Ja. Vi kommer behöva lite assistans på väg här. Och då kommer vi, till exempel om vi behöver en huvudstad i Europa. Om ni ropar upp på tre, räknar till tre. Ett, två, tre. Precis, bara spontant. Paris, Rom, ja, mycket bra. Om ni ropar ut, kan ropa ut er förnamn. Ett, två, tre. Moïse. Moïse. Ja. Ropa, Louise Monet. Ropa ut en IKEA-möbel som ni gillar. Ett, två, tre. Billy, såklart. Ja, bra. Ja, bra, tack. Ja, men det finns sådär. Vi kommer behöva bara loud and proud, okej? Okay? Ja. Gud vad bra, då är ni uppvärmda på röstfronten här. Och vi fick en väldigt trevlig applåd här också, men jag tänkte ändå, vi älskar ju applåder, vi improvisatörer. Så jag tänkte faktiskt, om man tänker sig en skala av applåder, där 10 är liksom max, då har ni sett er en favoritartist. Och hon har gjort det bästa framförandet någonsin. Men 1 är, då har ni applåderat bara för att vara artiga. Det är inte ens svart något som ni vill, liksom, knappt vill se. Så att om man då tänker sig, om ni applåderar en 5, hur låter det? Ja, jättefin. En 3. Ja, kan vi inte höra den där 1 också? Vill ja, höra den där 1. Åh, vad ni är artiga. Det var nästan för bra här. Men vi avslutningsvis måste vi få höra 10 också. Hur låter 10? Ja, tack. Åh, helt fantastiskt. Den där föredrar vi, kan jag säga. Ja, men nu tänkte vi börja improvisera. Ska vi värma upp lite själva? Ja, mycket bra. Vi ska göra en expert och vi tänkte då så gå lite grann på det här med jämställdhet. Och vad kan vara en så här förekommande anledning till att, ni behöver vara så himla begåvade, jag kan bara säga någonting, så kan vara problem i att liksom tjejer inte till exempel väljer techbranschen. Vad kan det vara? Men. Ja. Då är vi en mansexpert här. Ja, ja, precis. Ja. Och vi ska prata en stavelse i taget. Så att vi ska försöka göra det här så får vi se hur det går. Mm. Ja. Okay. Men. Är. 1. Sär. Eg. 1. Släck. Det. Men. Har. Problem. Med. Att. Stå. På. Sig. Ibland. I. Bland. Så. Kan. Men. Äv. Vän. Be. Rätta. Ro. Lig. Ga. Sa. Ger. För. Kvinn. Or. Men. Har. Ju. Så. Kul. När. De. Pra. Där. Med. Sig. Själv. Om. En. Man. Har. Sagt hej till en tjej så bör hon svara ra
hej till vaks för anledningen till detta är att om man inte gör det så blir tjej igen ut an jobb. Tack. Ja. Ja. Lite visdomar om män här hem. Och ett tips då, jag säger hej om en man säger hej. Bra, vi tänkte göra en scen där vi kommer använda oss av en improteknik som heter fyll i. Så plötsligt vänder vi oss utåt och då får ni liksom fylla på. Så ropa ut det ord som ni tycker passar in i meningen. Men jag gör en liten test här. Men titta vad jag hittade, det är ju en fisk. Bra. Precis så. Vill du också pröva, Martin? Ja, jag kan göra det. Ja. Åh, vad är det här? En helt ny... Va? Router! Vad härligt! Låg den där? Ja, vad bra. Ja, och vi tänkte nu så här att Martin är en pappa som ska försöka få sin dotter att välja techbranschen. Hallå, pappa här. Ha, vad gör du? Jag har precis packat upp efter min backpackerresa. Ah, skönt att du är hemma. Vi har varit så himla oroliga. Oh, jag har med mig en present, pappa. Titta, här får du en kattunge. Oh. Den köpte jag på Bali. Och en balinesisk kattunge. Gud va, den ska jag ge till mamma sen. Sådär. Jag tänkte bara, nu är det jättebråttom för att söka till KTH. Ja. Och därför tänkte jag, som jag själv är ingenjör, att det vore bra om du också sökte, för att då kunde jag leka med dig. För vi har, alltså jag hade så himla kul på KTH. Alltså de här spexen och kårgrejerna, det var som att var på nytt född. Ja, fast jag var på öppet hus på KTH. Då tyckte jag bara det såg ut som det var fula nördar där. Ja. De är fula tills de har fått första... Vad sa du? Kvinnan. Det är så det är. Ja, men det ansvaret vill inte jag ta på mig. Om jag skulle gå dit så skulle det vara för att jag vill ha en robot. Ja, vad intressant. För jag har nämligen pratat med en kompis som har en robot. Och du kan få hålla på med den hur mycket du vill, har han sagt. Ja. Ja, då är en annan sak. Jag tycker liksom, atmosfären på KTH är alldeles för... hård och manlig. Jag skulle vilja ha mjukare. Kan du ordna det, pappa? Nej, jag skulle önska att jag kunde säga ja. Fast det sitter ju... I väggarna. Nej, det är svårt att ändra det här kulturen. Kulturen av... Pälsdjur. Vi brukar kalla det. Jag tar med kattungen. Precis. Ja, dessutom har jag tagit med mig från Thailand eller från Bali... En dator. Åh, en balinesisk dator. Och med den här, en balinesisk dator. Oj. Den här kan man förändra stämningar genom att helt enkelt plugga in den. Ja, men det känns lite tråkigt. Testa här, nu jag pluggar in ska du få se. Okej. Oj, en bild på en mjau. Ja, men du är... Ja, nu känner jag mig mycket mer positiv till att söka KTH plötsligt. Är det så? Ja. Ja, men då ska vi ta och äta. Ja. Tack. Tack så mycket. Ja, nu ska vi spela en liten scen här mellan en kvinnlig entreprenör som kommer och... Ja, hon har hittat på någonting, en ny app. Lotta, du kan fråga. Ja, vilken typ av app har jag hittat på? En dating-app. Med någon slags inriktning mot, liksom, ur mer så här kvinnligt perspektiv. Mormödrar för äldre. Mm, bra. Dating-app för men det bygger väl på att det även finns morfäder. Men det är superbra. Ja. Mm.
Och jag är då så här investerare, liksom affärsängel, vad säger man? Säger man affärsängel? Ja, ja, jag har pengar. Vad är det för någonting? Vad är det för fördomar som jag har? Liksom? Vad kan jag ha för, vad är det man kan möta? Ni får gärna vara fördomar själva också. Men vad är för fördomar jag eventuellt skulle kunna ha när jag möter någon som kommer och ska sälja in en idé? Se på utseendet först. Snyggare än min fru. Okay. Hon får inte vara snyggare. Hon får inte snyggare än min fru. Okej, okay, bra. Något annat? Att idén inte är hennes. Att idén inte är hennes. Okej. Okay. Någonting mer som jag har bara som jag kan använda här? Jag måste bevisa. Jag måste bevisa. Nej, hon. Aha, bra. Ja, okej. Okay. Gamla dejter. Ja, just det. Precis. Ja, men det. Just det. Såklart. Mycket bra. Jag står här utanför, precis, just det. Ja, men jag kommer in på mötet alldeles strax. Jag har en liten träff här bara, så jag ska bara, det är en tjej som kommer att snacka. Ja. Nej, inget jävla lin, inget sånt skit bara. Kör bara, fan. Va? Ja, okej. Okay. Ja, men tjena, vi ses. Hej. Visst hade vi hade tid nu. Ja, tja. Du är väl... Kristoffer. Kristoffer, ja. Just det. Hej. Anna Lilja, det var jag som... Ja, vad bra. Vi hade ju möte nu. Ja, precis. Jag ska in på konferens här, så jag tänkte att vi kunde ta det så här. Roxanne skulle ha varit med egentligen, men hon har en annan grej på gång. Så att... Vad bra, kul, jätteroligt att du är här och att du kunde komma. Det var kul, superbra. Jag har ju en liten PowerPoint med mig här. Jag tänkte, kan jag ställa upp och visa bara. Så. Wow. Ja, klick här. Berätta lite. Ja, det här sälj, är sälj, ju... sälj till mig, sälj. Ja, visst, bra. Det ska jag göra då. Mormor Guts It heter själva appen här. Och det är då en dating-app för äldre. Och jag har flera bilder dating här. Dating-app för äldre, okej. Okay. Ja, precis. Så jag har tagit fram lite statistik över skilsmässor. Okej. Okay. Så här. Väl förberett. Bra. Så att det finns en stor marknad för det här. Ser du, kurvan går ju bara uppåt också här. Åh fan. Det är skillnad från kvinnor i tekniken. Vem är det som har hittat på det här? Ja, det är jag alltså. Jaha, jag trodde det var någon annan. Okej, jag trodde det var någon annan. Jag fattar inte det när du skrev. Det här, ja precis. Jag har hittat på den här appen. Det här är min idé som du var intresserad av kanske att finansiera då. Ja. Och min fru säger att jag ska bli bättre på att bekräfta samtal så här så att man ska nicka och säga ofta så. Vad bra. Jag har lite problem med det förut. Du verkar en klok fru, måste jag säga. Ja, det kan ju vara skönt i ditt fall. Så här är nästa bild. Man kan gå in. Det är en fantastisk här. Man kan klicka på. Man får upp alla datingnamn samtidigt på skärmen. Ja, mycket information där. Men det är det som gör att det sen snurrar det på så här. Så att man får ett snabbt intryck av hur många äldre det finns. Alla plattformar. Och vilken som skapar en positiv... Jag måste bara stanna lite grann. Vad är den kreativa, den innovativa höjden i det här som jag bara undrar? Vad ska jag liksom nicka mot? För att jag vad är utrymmet i det här som jag kan... Det kommer bli en succé. Ja, det säger alla som jag pratar med. Ja. Vad är bortom det? Ja, alltså, jag har ett intyg från din mamma att hon är intresserad av den här appen. Ja, okej. Okay. Alltså min mamma. Ja, bra. Bara så att du förstår hur det fungerar i den här världen. Så här, det här är ju inte, det är inte som det var på 90-talet när jag kom igång, va? Då var det liksom mer vilda västern och ruft, va? Nu är det helt andra grejer. Det är business. Allting måste ha 25% avkastning direkt. Då klickar jag vidare här på PowerPointen så här, så får du se. Här har jag räknat ut att det kommer gå med 27% vinst redan nästa år. Alltså direkt efter shipping. Man sa så på 90-talet. Okej. Du är så gammal. I alla fall, bra.
Ja, alltså okej, bra. Jag måste bara säga som det är. Du är för snygg för det här. Jag kan inte ha det här med. Kan inte, om jag ska fronta det här, då kommer det kommer jobbet hemma. Jag var rädd för det, men då ska du få se här. Jag ska bara ta bort sminket. Ah, nu vart det bättre. Sådär. Jag tror det kan det vara något. Okej, okay, ja men det är bra. Okej, men då jag ska fundera på det här så får vi se hur jag ska prata med min fru. Och, ja. Ja, bra. Jag ska ta en bild bara, en bild på dig bara så där. Ja, bra. Ja, det här kommer att funka. Ja, men spännande. Är det en affär då alltså? Alltså vi har ju en växande demografiskt, så går vi mot en stor population på den äldre segmentet. Det ligger någonting i det. Ja, fan, jag hör av mig. Kul. Ja. Ja. Vi tänkte göra en sista improvisation här, och då tänkte vi faktiskt att hon har nu genomfört, jag glömde bort vad jag gav henne för namn, den här, Anna Lilja har jag, just det. Grandmother, mormor. Grandmother Gatsit, var det så? Ja. Och jag står nu, det här är 2017, internetdagarna, jag har en egen monter här, och för den här impositionen så skulle vi behöva hjälp av två personer. Ni behöver inte prata. Är du intresserad? Ta en applåd! En applåd. Vad heter du? Mikaela, välkommen upp. Och vi Isabel, var är du? Åh, titta, hej, Isabel Martin. Också. Åh, hej, hej. Mikaela, Isabel. Hej, ja. Hej. Nu kommer ni få vara våra, liksom, vi kommer vara som dockor, så ni kommer få sköta oss. Som jag visar lite på Martin här, så får ni helt enkelt, liksom, ni kan sträcka ut en arm så, då stannar den där. Kan böja, vi kan gå, får man ta i lite mer. Liksom, så. Och vi kan också liksom, titta på olika saker. Man bör kanske tipsa om att alla ledare inte går åt alla håll, så att man är snälla mot oss. Ja. Så att, sköter du mig då, Isabel? Och jag står i... Då sköter du mig? Då står jag i en... Ja, precis! nu har du fått chansen. Då står jag i min monter här, helt enkelt. Åh, vad mycket folk! Hej! Hej, hej! Här finns det en jättespännande app. Ja, jag ser vilken fin grafisk profil ni har på ert grandmother Gatsit. Jag är riktigt sugen nu. Har ni något att äta? För det brukar vara bra så här när man kommer till en monter. Här, ta mitt tuggummi. Ja. Det är bara här. Det är så vackert ut. Vilken vacker utsikt det är här på Waterfront-bildning. Kom lite närmare här på min app. Kom och titta på min app. Hej. Det är så mycket folk jag känner här. Det är så mycket folk jag känner. Ja, men det här kanske vore kul att höra lite mer om. Jag kommer in till din monter. Kom in. Jag kommer in. Jag ska bara lufta armhålorna. Jag kommer in nu. Jag kommer till dig. Jag tar med mig appen. Här, titta. Här får du se. Ser du? Jag håller fram den till dig. Bra, ta den där. Teknik. Nej, jag ser det. Men det ska nog gå bra. Jag ska visa dig. Nu ser jag. Intresserad av dating? Jag känner i alla fall. Hej. Nej, jag misstänkte det. Men jag är intresserad av den här appen. Jag tycker det verkar intressant. Nej. Nej. Inte. Vad ska jag göra för att få dig intresserad? Måste... Ja, det här är ett roligt jobb man har. Ja, i alla fall. Så, hej. Här har du. Ja, hej på dig själv du. Jag undrar bara. Oj, vilken människa. Jag måste klia mig bara. Det har gått bra det här. Jag kurrar lite i magen. Jag tror att jag går bort till lunchen. Du kan väl stå här och titta så länge. Får man följa med? Ja, visst, det kan gammal, väl få göra. Vad är minimiåldern för att få vara med i den här dating-appen? Det är 65. Oj då. Aj, då har jag bara några år kvar. Ja. Så, får jag ge dig en tallrik med mat? Ja, här har vi lunch. En tallrik. Vad gott. Ja, men då tackar jag så mycket för det här. Så går vi på nästa monter och äta. Ja, gör det. Jag själv äter jag med händerna. Här har du kardan. Lycka till. Tack så mycket. Lycka till. Tack. Ja. Bra, tack så mycket. Isabella, Mikaela. Tack. Att det här som är bra.
Hörrni, kom till improvisationsstudion. Vi är på Södermalm och kolla med på impro. Och tack för oss. Hoppas ni får en bra dag här. Tack så mycket för oss. Tack så mycket. Martin Geijer heter jag. Lotta Malmäs där. Hej då.